Nästa ärende är ett ärende som rör vårt räddningstjänstförbund, Alivar, som är en förkortning på Alingsås Vårdgoda räddningstjänstförbund. Och efterhand här så har det kommit fram att det har utsetts ledamöter till direktionen för räddningstjänstförbundet som inte uppfyller de kriterierna som det föreskrivs i förbundsordningen, nämligen att man ska vara ledamot i fullmäktige. Och vi har uppmärksammats på detta felaktiga beslut som vi egentligen har tagit i fullmäktige och utav revisionen. Och sagt då att vi ska väl rätta till det här så att vi inte har det på det här viset. Inom parentes kan jag säga att i Vårgoda har vi en ledamot som inte sitter i fullmäktige, alltså den inte uppfyller eller förbundsordningens krav. Alingsås har 4 ledamöter som sitter på det sättet och Alingsås kommun kommer också att ändra på det. I Vårgoda så har vi haft en ersättare i förbundet som heter Henrik Sandahl, tillsatt av Socialdemokraterna. Och i god anda har det samtalats och det finns en avsägelse ifrån denna personen då. Och så har det gjorts ett förslag här och man har arbetat fram ett nytt namn för att ersätta Sandahl. Och förslaget är att välja Lennart Larsson, S, till ersättare i Alingsås Vårgoda räddningstjänstförbunds direktion. Sådant är ärendet. Ordet är fritt. Ingen som önskar ordet, då är det ju så att dels ska vi ta beslut om att tillsätta Lennart Larsson då enligt förslaget, men vi ska även godkänna avsägelsen och fråga först om det. Kan vi godkänna avsägelsen? Ja. Svaret är ja. Och då finns det ett förslag till beslut att utse Lennart Larsson till ersättare i Räddningstjänstförbundet. Finns det några fler förslag? Om inte, kan vi utse Lennart Larsson? Ja. Svaret är ja. Och det återstår ett ärende och det är meddelanden och då kan vi bara notera att det finns inga meddelanden till fullmäktige idag och därför finns det inget att fråga om det här heller. Och då tackar jag för visat intresse och förklarar härmed sammanträdet för avslutat. Och hälsar er välkomna till nästa fullmäktige som är den 9 mars 2020.